Hej hej och välkomna till Minecraft 1.9 snapshot, den första 1531 kanske? 1531 A. Ja, så heter den. Oj, ska vi se. Softis, där är det. Det är en liten drak. Kuppe. Och så är det lite vantar här också. Dina drakhandskar, ja. Ja, det får man när man kommer bli level 3 Dragon Slayer. Om man drakhandskar. Sätter du på varsin knytnäv och slår bara. Jajamän. Pa, pa, pa! Jo, det är lite grejer vi vill visa upp i nya snapshoten. Ja. Ska vi börja till vänster här och titta på de här fina grejerna? Det kan vi göra. Jag ska sätta mig som... Betrötter. Game mode... Nej. Game mode 0. Så! Ja! Jo, då har vi en liten beta här då. Ja. Oj, hur fick du den? Där är jag. Den heter Beetroot. Helt enkelt beta. Det är en betrot. Den kan man vifta lite med om man högerklickar med den. Den åker ner och så upp igen. Ja. Den, man gör soppa med den. Mm, precis. Har en soppa som beetroot soup. Fast det finns ingen recept än vad vi vet om. Nej, jag har inte hittat det i alla fall. Men det lär väl komma, antar jag. Det är väl en vanlig sörpelsoffa, soppa som man sörplar i sig, soffan. Ja, sen är det kanske en till ingrediens i den, får vi hoppas, kanske, ja, av någonting. Men den kan man odla här, jättebra. Ja, exakt. Sen har vi även en ny effekt på gräs. Ja. Man kan hålla i valfri spade av valfri kvalitetssort, och sen högerklickar man. Så det var högerklicka? Ja. Aha. Jättefin, så det blir värsta gången. Och det här blocket heter Grass Path. Mm. Det går inte att silktoucha det. Nej, just det. Det provar du. Men man kan pickblocka det om man är i creative. Mm, där. Precis. Den ser mycket fulare ut här. Ja, när man inte har den bredvid blocket. Ja, exakt. För att då ser det mer ut som dött gräs. Ja. Det ska vi föreställa nertrampat och lite dött också. Men det kommer finnas i alla villages. Alla byar kommer vara såna här istället för grus på marken. Ja, precis. Jag tycker den är jättefin. Ja, absolut. Den här har jag längtat efter så in i helskotta. Ja, den har ju varit med sen Bedrock vi körde på den. Ja, och de sen måste... och det var då de började prata om att det här kanske skulle komma in här. Den är underbar! Jajamän! Sen är det lite nya rosa block här som är fina. De här finns bara igen, tror jag. Purple block, purple pillar. Ja. Purple stair och purple slab. Purple block, pillar, stairs... Och slabb. Jajamän, de är jättekola. Vanliga, fina... Ser som lite godis. Ja, lite så. Jag vet inte hur de skulle kunna passa in i ett bygge, men... Aj! Alltså, gör man ett rum av det här, då känner man sig ganska instängd, tror jag. Ja. Jag vet inte om det kanske... Ja. Det är väl mer en detaljgrej kanske jag skulle kunna använda det på. Tänk på ett vitt hus och sen ha det här på hörnen eller någonting. Ja, jo, det skulle för sig. Det skulle vara bra. Det tror jag skulle funka. Annars så är det inget speciellt med det. Sen har vi bricks, end bricks, end stone brick, ja. Ja, den gissar jag på att man kan göra av end stone. Den funkar nog ganska bra ihop med sandstone. Mm, det tror jag. Titta här. Va? Där är du, ja. Kolla. Ja! Ja, faktiskt. Det funkar skitbra. Alltså, och speciellt med de här lysande också som är precis likadana. Ja. Som heter Endrod. Precis. Det är inte elstängsel. Nej, även fast det ser ut som det. Det är bara så här vita endpartiklar. Ja, precis. Den lyser också. Mm, som Endrod. En fackla. Här kan man gå igenom. Ja, just det. Men här kan jag ju självklart inte gå igenom. Jag tror inte man tar skada om man går in i de här. Nej, det tror jag inte. Nej, det gjorde man inte. Men sen upptäckte jag en annan grej med de här. Det är att om jag gör så här, så placerar den på backen. Och sen placerar den här uppe på. Mm. Och sen placerar jag nästa ovanifrån. Mm. Ja. Sen placerar jag den här nerifrån. Mm. Uppifrån. Aha! Så på varann... Alltså den andra blir helt enkelt sån här. Ja, och som du ser här... Okej, okay. Här har jag fått till dubbla fötter som går emot varandra. Det är uppvänt härifrån. Det blir ju dubbla fötter här också, beroende på vart man sätter. Ja, precis. Så att de blir lite olika beroende på hur man placerar dem. Det tyckte jag var lite kul, för då kan man få väldigt mycket variation i det. Men de kan sitta lite hur som helst om man gör ett tak här. Så... Dock hade jag önskat att de här connectade här. Ja, jag tycker också det. Och sen kanske till och med så att man kunde sätta en där, så den gick rakt igenom. Så att man kunde bygga ett stängsel av det. Just det.
Det jag trodde nästan där först, men det gick inte. Men så här fint kan det bli i alla fall. Kan man göra precis där. Det där ser ju nästan ut som den här vattenmobben. Ja, exakt. ska vi röra? Nej, vi har... Nej, det ska vi inte alls det. Vi har skelettet och sen pilarna kvar där. Just det. Mm. Så jag kan gå in i game mode 0 här. Nu kan han attackera mig. Så om du tar sönder fronten här, ska vi se när han spänner upp bågen. Om man gör... Där! Där, då så... tog han upp bågen, för den var neråt förut. Ja, för innan han vill attackera, då går han neråt med den. Och sen när han ser mig, då tar han upp den. Ska jag göra så här då? För att vara lite cool så här. Det är också en cool funktion, man kan dual-wielda. Fast det går bara att slå med det ena. Jag kan inte slå eller blocka med det andra. Det ser ut som att jag dubbelblockar, men jag gör ju inte det. Det är bra till, det är när man ska använda till exempel torch. Ja. När man gräver och så. Mm. Det gick en åsberg där nere. Ja, jag kan. Jag tar hand om det. Ja, jag gör det. Men även fast det inte går att slå med dubbla svärd. Ja. Så ser det ju ganska grymt ut. Ja, det gör det faktiskt. Och gå runt med två. Kan jag... Han ville inte... Jag tänkte ifall han hade en annan attack, men det verkar bara vara... Men de kunde också dual wielda. Kan de? Ja, det kan de göra, ja. Precis. Och det här tyckte jag så coolt ut när man gjorde så här. Ja, man spänner upp så. Ja, alltså, det är jävla fula huvud, alltså. antingen lägger man den i... Nu ska jag gå in... Om jag tar... Ska se, jag kan ta en torch. Ja. Och så tar jag ett guldsvärd här då. Mm. Så går jag in i vanliga modet där. Då får jag en extra, det ska komma in skölder också. Det finns inte här än. Säger man skölder eller sköldar? Sköldar. Sköldar säger man. Och då ska man få en stor sköld som man kan måla som en av de här bannerserna. Ja. Så, okay. Men vill jag ha någonting i andra handen så trycker jag bara på F. Så har jag den torchen. Så kan jag slå här. Eller mina. Då kan man, eller så kan man lägga den i den slotten i inventoriet, för att det är väl där skölden kommer att ligga, gissar jag. Ja, snabbknappen blir ju F då. Ja. Och då kan jag högerklicka och placera... Nej, vänta. Nej, det kan jag inte alls. Nej, inte med svärd! Måste vara pickaxe! Vadå, kunde du inte slå med svärdet? Jag kan inte placera torch och... Jaså! Ja. Men har jag... Nej, det är för att du blockar då istället, för den har en annan... Eller den har redan en funktion på högerklicken. Samma med pilbåge. Ja. Oj! Det vart en animation i inventoriet. Mm. Har du sett det? Det ska ju... Oh, det har jag sett. Där får du en. Ja, ska bara... Det var lite coolt. Vart? Sätter du inte mig? Ja, här får du. Jag har den på mig! Ja, jävlar! Regeneration, 40 sekunder. 40 sekunder? Ja, och ser en ikon längst upp i högra hörnet också. Ah, okej. Okay. Vad länge. Vi ska prova Spectral Arrow på softies här. Ja. Och de andra, de gör ju samma sak som potionen gör. Ja, just det. Så att det är inga konstigheter där. Vi ska ta det hårdaste blocket i hela spelet här. Jag. Ja, här har vi det hårdaste. Det här kan man aldrig göra någonting med. Du kan aldrig se igenom det här eller någonting, eller hur? Nej. Nej, bedrock här, vet du. Ja, nej, det går ju inte. Och så ska vi skjuta en spectral arrow på softies. Ja. Då blir det... Pjoing! Åh, nej! Åh, nej! Jag ser dig! Oj, shit. Försöker jag gömma mig här? Så ser man, det är asbra. Kan man se igenom. Det funkar även på mobs. Glowing heter den effekten. Ja. Och sen har jag en liten ikon uppe till höger med ett litet huvud, stiv huvud på. Just det. Kan du skjuta kon där borta med en sån, tror du? Det kan man nog göra. Kan ju ändå att den dör. Prova skjut mig igen med den där. Jag vet inte hur mycket skada jag tog förresten. Spectral. Ja, skjuter vi. Och pjoing! Jag tog 2,5 hjärta. Det är som en vanlig pil. Vadå som fan? Vart är kossan? Här uppe på berget. Uppe på berget finns ingen kossa. Jäklar, vad långt den syns. Du ser också den, eller? Jajamän. Jag tror alla ser det där. Ja, just det. Om man inte är i teams och så. För att då, om du skjuter någon i det andra teamet, då ser du bara dem. Mm. Det är baserat på teamfärger. Ja, precis. Kan du skjuta en till ko? Oj, den dog. Oj, där såg jag att den dog. jag tänkte lite på hur långt avstånd man kan se det på. Ja. Har vi något djur här någonstans? Väldigt, väldigt. Nu försvann. När kossan försvinner, då försvinner glow. Ah, det... Det är så. Och anledningen till att de är rosa, det är för att det finns ingen textur på den. Så nära! Ja, det var faktiskt jättenära.
Jag har en känsla att de kommer inte vara lysande lila rosa grejer sen. Nej, det blir det inte. Men det finns alla potion-effekter på det, i alla fall. Waterbottle, ja, har jag ingen aning om vad den gör. Waterbottle? Ja, det är en pil som heter Waterbottle. Garanterat ingenting. Nej. Det är nog bara där de har nog bara tagit alla potions typ. Det är kanske den då man använder som grund och sen gör man de andra pilarna med den kanske. Ja. Ja, det. Vänta nu. Men vi ser i alla fall där nere i hotbar. Skjut mig igen. Ja. Plank. 3,5 hjärta. 3,5, ja. Ja. Fast jag healar. Jag healar jättekonstigt. Jaha. Arming. Om jag skjuter. Har du någon vattenpil så ska jag skjuta dig, får du se. Ah, water. Här får du vattenpilar. Varför du sa det. Och sen får vi köra, vad heter den? Toggle downfall. Ja, det gjorde jag. Ja. Om du byter game mode då. Så. Kolla hjärtarna. Mm. 3 hjärtan. Ser du när de går upp? Ja, de blinkar. Alltså så där ser det inte ut annars när de går upp. Nej. Det där är någonting. Om vi gör så här. Så testar vi igen. Om det blir likadant. Mm. Oh jävlar. 4,5 hjärta. Och så ska vi se när det... Nej, det går inte upp nu. Jo, nu. Det går det saktare nu? Ja, det går långsamt, ja. Men på normal så gick det mycket fortare. Ja, verkligen. Aha. Det kanske var 3 sekunder går upp nu. Aha, det var en jäkla skillnad. Oj. Kan du hoppa högt nu? Det är leaping. Ja. Ja, 1,5 kan jag hoppa. Okej. Nu skulle vi kunna gå. Nu är vi klara, ja. Precis. Ja. Då hade vi ju något litet hål här någonstans. Jajamensan, det har vi. Har du någon sån här spekter? Pil, eller? Ja. Måste jag byta game mode här? Spekter, va? Spectral. Spectral! Mm, ja, är vi där, ja. Ska vi slänga ner pilar? Det är ju creeper där, det är ju trevligt. Nice. Tackar. Ska vi nämligen prova att skjuta draken, tänkte jag. Ja, just det. Det kan vi göra. Oh, wow. För nu i det end... Oh, jävlar. Oh. Har det hänt lite grejer? Ja, och inte så lite heller. Ska se. Utan det här är väl själva hjärtat av uppdateringen. Av den här biten, den här snapshoten i alla fall. Det första jag märker, det är att det finns runt vissa, runt varannan, så finns det järnbars. Mm, och sen står de i en cirkel runt spånportalen. Mm, just det. Det är också nytt. De är inte bara utspridda. Jag tror det funkade inte på draken. Jag tror det skulle finnas andra öar här också. Jag tror... Ja, men det gör det. Men vi måste in i en speciell portalgrej först. Ja, ja. Om vi har sönder de här... grejerna, ja. Ja. Kommer jag inte på vad de hette? Kristallerna? Ja. Det har du, ja. Jag ska picka en sån, kan vi se om jag får den. Pickplocka den? Nej, gick inte. Nej, jag fick bedrock. Jaha, du klickar under. Ja. Så ska vi se om vi kan få ihjäl den här lilla stackars draken. Ja, stackars. Stackars. Stackars Margarita. Har du skjutit på den där? Ja. Det funkar inte. Nej, det gjorde inte det. Det var lite synd. Fast hon syns ju rätt bra ändå. Vi ser ju i mitten här också så finns det själva portalen utan portal. Ja, den lär väl hoppa igång när drackaren dör, gissar jag på. Ja. Oj. Vart någon potion-effekt när jag slog på den? Ser du, nu står den här och vilar sig i mitten. Jaha, det hon gjorde. Ja. Jag tar svärd. Jävlar. Ja, gör det du. Ska se om jag kan flyga vatten. Ja, det är ju lite av problemet. Så jäkla snabb, fast det syns inte att det går så fort, men den är snabb. Man får komma... Nu sköt hon eld här på backen. Ja, det var något som brann, ja. Ja, det var hennes andedräkt. Jag vill se den. Den ska vara typ lila och jättefin. Okej, men om vi byter game mode. Ja, det jag kan byta game mode. Så får du titta. Vart är hon nu? Där. Åh, jävlar, hon drack ner! Inte nära mig! Där! Nu! Där, ja! Riktiga såhär end-effekter. Fan, vad hög volym! Jävlar! Undrar om... Nej, potion-effekten lär inte funka på draken. Nej, antagligen inte. Typ så här weakness och slowness och sånt. Nej, inte slowness kanske, men... Så när vi dödar den här, då ska det kanske komma en liten portal där i mitten, då? Ja, men sen finns det även en till typ av portal som man kommer till öarna med. Just det. Det är bara ett block. Ah.
ett portalblock. Och den ska man sutta enderpearls i, eller? Ja. Om man kan dö här någon gång. Kom då! Så nu spelar det ingen roll vart man dödar den, och så blir ändå portalen i mitten och det är ganska skönt. Mm, jag tror det är typ ett slag kvar bara. Ja, haza! Haha! Det här är bästa ljud i hela Minecraft. Ja, det är så jävla fint. Stereo ljud och så. Ja, det är det. Jag gillar det. Ah, XP. Och där kommer ägget. Och portalen är tänd. Och där, Inge, här! Fick du huvudet? Nej. Nej. Kolla här. Den ska man sutta upp enderpearl, säger jag. Ja, inuti den här. Det ska jag fan prova. Ender. Och det kan man kasta i creative nu. Och... Vart fan hamnar jag? Skjup! Ja, nu kommer jag dit, ja. Hej! Tja! Just det. Och det här är beacons i den här. Ja. Undrar om det är en beacon här nere. Sluta man visa. Kan hitta. Nej, det fanns ingen. Äckligt att titta in i den. Ja, jäklar vad förvridet det var. Ja. Twisted. Men ska vi se ifall vi hittar sån där stor tempel här nu då? Mm. De här frukter för övrigt man kan använda. Ja. Och när man äter dem så teleporteras man. Ja, precis. Det vet jag inte. Ja, testa om du kan äta den i creative. Nej, det kunde man inte. Så du inte flyger utanför ön. Ja, exakt. Det blir lite tråkigt då. Och teleporteras då så här random ställe bara. Ja. Men de där går, det är väl de som jag gissar på man gör den här potion of leaping. Nej, inte leaping, levitation. Nej, det var bara när man blir skjuten av en sån här fiende som bodde i husen. Det finns ingen potion med levitationen. Utan bara själva effekten. Aha, men den ska komma i alla fall. Mm. Det har de sagt. För att den ska man kunna ha och hoppa mellan öarna här med. Jag läste om dungeons också i The End. Men är det husen? Eller ska man ner under marken? Nej, det är som i Nether Fortress typ. Mm. Så att jag håller på att leta efter något sånt nu. Ja, jag ser en prick där borta. Ja, är det jag då? Ja. Okej. Okay. Jag tror ju inte de är så här jättevanliga, men jag vet att de är implementerade i alla fall. Mm. Man ser världen, ser du när världen spånas upp att det är som en fyrkant runt oss med små öar? Nej. Om du flyger åt ett annat håll, där jag inte har loadat upp än. Ja, okej. Okay. Bara för att se. Här hittar jag hus. Hittar du? Om du flyger... Ja, precis. Här var det! Ja, visst var det fint. Ja, det var det. Vad kan cool. Gå in i botten och titta. Mm, det här var ståtligt. Det här de rosa blocken kommer ifrån. Ja, och lysgrejerna. Mm. Jag vet inte om man kan göra dem eller om man måste raida såna här. Åh, det här var parkour här i också. Det var inte illa. Ja, jag hoppar över den tror jag. Ja, det kan man också göra. Här har vi de här här har vi den här nya mobben. Ja, här är de. De sitter här, ja. Om jag går in i vanligt. Shulk, så kommer de börja skjuta där, ja. När de här träffar mig. Shulker. Då kommer jag att lyftas upp. Så leviterar jag så här. Jaha. När jag blir träffad av dem. Och nu håller jag på att förlora. Men du tar skada också va? Ja, precis. Ja. Nu får jag... Oh, på döda. Här har vi en rum in. En rum det, in, ja. Se om det är någonting här. Jag kommer tyvärr inte ner. Jag leviterar fortfarande. Ah! Nej, det fanns ingenting där. Men det där är coolt. De här gömmer sig ju i själva skalen. Men, ja, precis. Man kan slå ihjäl dem när de öppnar. När de tittar ut så där. Ja. Och parkour i de här. Jag kommer bli vansinnig. Det var ingenting i rummet där. Nej. Det finns ju banners där du är, ja. Ja, precis. Med Missing Texture målade. Ja, fast de är ju så. Det är ju inte Missing Texture, utan de är ju målade så. Och det här man hittar rodsen också. Men här ser ju ut att vara mitten tornet. Det ser lite speciellt ut längst upp här. Yes! Om det är någonting där, tror. Kolla längst upp. Känns som att det bör vara där. Det var det inte. Va? Här ligger det diamond boots och chestplate. Ja, ah, där. Det är ganska vanligt loot där. Det är blast protection, unbreaking thorns och unbreaking. Death strider, ja. Det var bara det. Ja, så går man längst upp i tornet så är det ingenting här. Men det var ett tak. Vi får hoppas att de implementerar lite mer loot i de här i alla fall. Ja, här var en ender chest och guld och grejer i den här. Okej. Okay. Undrar om det finns i alla topphus.
Ja. Nej, inte den lilla där. Här är ett hus som är för sig med en beacon på. Ja, det är ett luftskepp ju. Va? Nu vet jag inte vart du blir å. Ja! Jäklar vad coolt! Det är ju som Mario! Ja, exakt. Och vi är här inne då. Här har vi instant health potion. Ja, det kan behövas. Här har vi en beacon, ja. Beacon... Baconstråle. Här har vi pickax och grejer. Ja, just det. Den där var en rätt nice låda. Ska jag dra upp där. Tja, volymen. Obsidian. Men det här är ju ascoolt. Ja, absolut. Det här gillar jag. Det rör sig inte. Jag har speed här av någon anledning. Ja, det är ju beaconen. Ja. Ska man hoppa ut här då kanske? Ja, just det va. Ja, jag vet inte om man ska göra så. Ja, det där var häftigt med luftskeppet. Ja, det ser riktigt coolt ut i alla fall med de här också. Frukterna. Ja, det ser läskigare och farligare ut här. Ja, det gör det. Fast det är frukter. Mm. Och sen ska man väl typ slå den längst ner. Ja, precis. Då kommer allt. Åh, hörde du ljudet? Ska du prova att äta sån där? Ja, just det. Men, lyssna. Kom. Ja, det kan jag göra. Oh! Där är han! Ser du mig? Ja, jag är där. Tror du... Ja, nu vet du fan. Där är du uppe igen. Ja, tror man du... kan... Vart hamnar du nu? Du kan inte ramla ner va? Nej, det är där jag testar här. Mm. Det verkar inte så. Man kanske alltid landar på ett solid block. Vad kul det ser ut när du TP-ar runt sådär. Gör det där? Endermännen har inte en chans emot mig. Nej. Det har väl ingenting med att göra vart man tittar. Det blir bara random. Ja, det tror jag också. Men den vet i alla fall att du ska landa på ett block. Ja, precis. Jag har Endermän efter mig, men de hinner inte ja, med de... mig. Nej! Åh, bra. Ja, ja, det var roligt. Det var väl typ det som, ja. Som vi känner till nu. Ja, det var det. Och sen kommer det komma lite mer grejer sen som de lägger till. Typ de här potions, det kommer crafting recept. Ja. Sköldarna kommer, de har gjort om Melee-slåss-systemet. Ja, precis. De skriver att det kommer göras om. De har inte gjort det till den här snapshoten. Men... Nej, men det kommer. Och sen undertexter. Mm. Och nya enchantments. Ja, precis. Det också. Undertexterna vet jag inte riktigt hur det ska, kommer att funka. Vad det är till. Nej, ingen aning heller. Så att, men det får du se. Då spånar så här shulkers. De heter shulker, heter de nya finerna. Kallar de för skurken. Ja, det är lite kul om de tittar upp så här. Ja. Om det går att ta med sig såna här, vet du. Med silk touch. Ja, och sen liksom har man dem hemma som en liten... Ja. Försvarsgrej. Ja, precis. Men ja, som sagt, det var allting. Jajamän, tack så mycket för att ni har kollat. Snapshoten finns att laddas ner i vanliga launchen. Så bara, ja, det gör det. Man skapar en ny profil och sen väljer ni att ni ska köra experimentella versioner. Precis. Klickar så finns den i listan där att välja sen. Åh, jävlar! Ja, det gick inte med sitt touch. Jag var tvungen att prova. Åh, du flyger! Hej då, softies! Hejdå! Flyger iväg! Vi ses imorgon! Hejdå! Hejdå! Vi har haft så roligt. Det är ett superhållsnitt.